Hejsan, är du här för UF-intervjun? Ja, okej. Varför skulle du passa som UF? Tjena klassen, Jakob här. Jag har valt att söka UF 2017 och jag har gjort en film för att visa varför jag tror att jag kommer passa väldigt bra som en undfallare. Så jag hoppas ni kan kolla på den och om du håller med mig så kanske det skulle vara otroligt tacksamt om ni kunde rösta på mig. Så enjoy! Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.